Jag älskar dig. Oh my. Samma. Jag älskar dig. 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 Jag älskar dig mer. Gör du? Ja. Då älskar vi tillsammans. Okej, okay. No homo då. Nej men då kör vi. Jag älskar dig. Shit. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer. Ja, tack. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer. Samma. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer. Jag älskar dig. Jag älskar dig mer.